Hej hej och välkomna. En liten statusuppdatering eftersom jag inte har postat någonting på länge, tänkte jag. Passande. Och så firar vi att vi har kommit upp i hela 333 prenumeranter. Näsan har trillat av snögubben här och snön smälter som bara den. Lagom till vintern tänkte jag avslöja här då att jag har köpt mig en liten vinterbil som ska hjälpa mig att ta mig fram. Det här är ju som ni kanske ser en Jeep Grand Cherokee Limited. Från 1997, det är alltså första generationen. Och vi kan titta här på den fina Limited badgen som gör att vi har ju en del extra utrustning i den här bilen. De som känner till sina Grand Cherokees vet ju att första generationen var ju 93-98. Och 93-96 var väl lite av en allra första del, och sen 97-98 är lite annorlunda då. Framförallt 98 som är en jubileumsutgåva där de bytte hela motorn till en 5,9 liters V8. Den här och tidigare årsmodeller har ju 5,2 liters V8. Finns även en V6 variant då som är på 4,0 liter. Det som också kanske är värt att nämna på den här är att den här bilen har haft en ägare, åtminstone i Sverige. Den levde sina tre första år i Tyskland innan den blev importerad till Sverige. Och sen hade de den fram tills nu och fick jag chansen att ta över den då. De har väl tröttnat på att meka med den här gamla skroten. Så det finns ju en hel del grejer att fixa, eller finns fortfarande. Några av grejerna som jag redan har gjort. Jag har bytt ett av bromsoken. Det hade de ett reservbromsok för det låg på. Det behövde göras för att kunna flytta bilen överhuvudtaget. Och sen rullade jag faktiskt bilen rakt i besiktningen. Den var besiktigad när jag köpte den. Men jag tänkte att ombesiktning mitt i vintern kanske inte är så himla roligt. Och eftersom den var besiktigad med blankt papper så tänkte jag att om vi kör en direkt i besiktningen kanske den går igenom en gång till. Utan allt för mycket tjafs. Men det gick väl sådär. Vi kan titta på det senare. Jag tänkte vi går igenom och kika lite granna på den här bilen då. Den är ju konverterad här som ni ser till laddhybrid. Och om vi tittar här i motorutrymmet så förutom den fina V8-motorn så ser vi ju här då laddhybrid. Här en C-Tech batteriladdare. Och det var ju då föregående ägares lösning på att den drar en himla massa tjuvström. Det är ju Chrysler som börja modernisera bilarna, och det är väl så där med elsystemen i de här bilarna. Så att det finns problem att fixa där. Det finns lite annat allmänt sånt här också. Ni ser kanske vit backspegel, svart backspegel. Det här är ju limited edition, då har vi lackade detaljer. Men den här backspegeln har blivit utbytt till en original backspegel. Det var en litet missöde som hände där som gjorde att det fick bytas backspegel. Vi har en lightbar som är trasig. Tjuvströmmen har vi pratat om. Vi har lite diverse problem här då över hela bilen. Mycket elproblem. Vi har problem med bakluckan nu senast som inte går att öppna. Vi behöver kanske lite omsorg här. Vi tittar in i bilen. Vi har problem med en radio som inte funkar. Sen märker ni också här limited detaljerna. Träpaneler. Vi har ju den här datorn då, Vicken, som jag inte vet om det är inte basutrustning i alla fall. Vi har Infinity-ljudsystemet som hjälper oss föga när vi har en trasig radio. Så att det här kanske man... Vi har också en trasig elantenn här då. Så ja, det finns mycket som är trasigt. Vi får varningar här på Vicken på att vi har en coolant-sensor ur funktion. Så yes. Men vi har fått en del utrustning. Skinnsäten vet jag kanske alla har. Lite allmänt smått och gott här då. Jag tänker att vi får väl dra igång den här bilen. Lyssna lite på den. Och då får man ju börja med att trycka unlock. För att stöldskyddet dödar motorn annars. Om man inte trycker unlock. Där har vi den igång då. Vi har sett den går nästan gått 24 000 mil.
Så att det är väl inte långt kvar innan växellådan ger upp på de här. Jag har ju förstått det är ett standardfel. Här ser vi då vicken visar oss att dörren är öppen. Stort problem. Och ja. Så är läget. Här har vi då förutom kvittret från multiremmen som behöver bytas. Så hör vi ju V8:ans muller. Det är ju något rostfritt eftermarknadssystem här på. Jag vet inte om det låter mer än original eller så, men det mullrar ju härligt i alla fall. Så har vi fått lyssna på det också. Och ja, i extra utrustningsväg då så har vi de här eftermarknadshjulen med större däck på än original. Jag tror att det är väl samma storlek på fälgar, men att det är kanske 2,25 på original och det här är väl 2,55 däck istället då. Så att de fyller ut hjulhuset lite granna och då behövs det även spacers. Vi kikar lite granna här på besiktningspapperna. Jag rullar ju den här bilen rakt in till besiktningen när jag skaffade den. Direkt efter jag hade bytt bromsoket och sånt där då, så att jag kunde ta mig fram. Och vi fick följande fel då. Körriktningsvisare bak båda sidor. Blinkfrekvens felaktig. Styrning, kärv, ingen återgång. Så att alltså när de svängde, var ute och körde med bilen och svängde med den och släppte ratten så gick inte ratten tillbaks. Så ja, det blev ju underkänt och körförbud infaller efter ett 2 månader är det man har på sig att fixa, tror jag. Så att det var besiktningen. Och ja, vi kan väl passa på att titta runt här inne lite granna. Baksätet, bilbarnstolen är installerad. Och ja, så här ser det ut i en lyxmodell från 97. Så ja, förutom de här hjulen då så är det ju som jag nämnde rostfritt avgassystem, eftermarknad där också. Det sitter en Rough Country styrdämpare här framme. Men i övrigt så är den ganska original den här bilen. Den har fått trösklarna bytta och den har ingen höjningssats eller inget sånt där som är vanligt på att folk installerar på de här bilarna då. Så att jag skulle vilja påstå att den ändå är relativt original. Förutom det här bromsoksbytet jag gjorde här då så har jag också efter besiktningen här mekat en del med den. Jag har filmat och så. Jag kan ju egentligen ingenting om Jeep, men är ni ändå intresserade av att se mina försök här till att fixa med det här så får ni gärna kommentera kring det. Jag har filmat en del men inte haft motivation och tid att orka och hinna redigera ihop det. Så att, vill ni att jag lägger tid på det så kommentera gärna så får jag lite motivation till det. För övrigt får jag väl säga då från mitt privata synsätt här så har jag ju mekat mer än någonsin även om det har varit ganska tomt på kanalen. Jag har filmat en del men inte allt. Och ja, det blir en del mekande. Bland annat har jag rivit av en växellåda på en Saab vilket jag trodde aldrig skulle ske i hela mitt liv. Jag har inte gått och köpt mig en Saab, tror inte det. Men det var en bekant bil här som behövde byta koppling. Så ja. Ni får gärna kommentera också i övrigt så här om ni tycker att jag kanske ska hålla mig till att bara posta om gamla Volvosar 240, 740, 940 eller om det är okej att lägga upp även om Jeep och sånt där som jag inte kan någonting om. Och det var väl det för denna gången. Prenumerera gärna och gilla och kommentera så blir det mer videos, mer redigerat material. Och för saker att göra finns det ingen brist på. Den här har ju mycket som behöver fixas. Det blir ju kanske framvagnsrenovering och
Sen bakvagnsrenovering. Jag har en del grejer till framvagnen här. Styrningsgrejer och sånt. Så. Och ja, jag har ju som sagt redan gjort lite granna också här då. Så. Men ja, vi hörs nästa gång. Ni får ha det så bra tills dess.